Marie är allt jag har. Men jag tror alltså att hon bodde på Söder. Du kan inte söka så då, Marie och Söder. Ja, nej, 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 okej, okej, jag skyller själv. Då får vi ta det systematiskt. Men då kan du nog säga åt de andra tanterna där på nummerupplysningen att de får gå på lunch utan dig, för det här kommer att ta tid alltså. Ja, vänta nu, nu missar vi en gata här. Ja, jo visst. Nu, vad heter den där lilla jäken där som går ner från Hornsgatan där? Där den där fiskaffären ligger med den där stora uppstoppade gäddan i fönstret där. Precis, Lignagatan, just det. Finns det någon Marie där? Du Kerstin, du får ursäkta, vänta en stund bara. Nu är det något jävligt skumt på gång här. Fredrik, vad håller du på med? Hallå, hallå, vad står på? Kommer påven på besöket? Vadå? Jag håller lite rent och snyggt. Vanliga människor gör det ibland. De städar. Det kan vara kul att veta, bara som lite kuriosa sådär. Du har väl aldrig dammsugit? Du har inte dammsugit sen du trodde att Jerry Williams skulle komma i. Hörru, Kerstin, jag sa åt dig att vänta lite. Lugna ner dig. Vem är det som kommer hit, Fredrik? Det är inte något som du har med att göra, men... Ja, Silla är i stan och hon ville till varje pris komma över. Är hon tillbaka från Norge? Är det slut med Bödvar? Nej, det är det inte. Vänta lite nu. Kommer Bödvar med hit? Ja. Fredrik, låter du snubben som snodde din tjej komma hit på kaffe och kaka? Nej. Tänkte bjuda på lite lunch bara. Jag tror jag spyr. Va? Tänker du sitta där i ditt eget kök, vid ditt eget köksbord och bara ta emot? Herregud, om jag var du, jag skulle ge honom en rak höger. Vadå? Vadå? Du? Jag har ringt till dem på nätterna flera gånger och bara lagt på luren. Ja, vad bra. Fredrik, det fattar du väl att du inte får tillbaka Silla genom att krypa och smöra. Du måste ju stå på dig. Det är nu du måste kliva fram och verkligen visa att du är en kar. Lova mig det, Fredrik. Fredrik! Ja, herregud, jag lovar. Ja, för fan! Ja, vi fortsätter. Att det kommer att kosta där, hörru du. Pengar är inget problem i det här sammanhanget. Det här handlar om kvinnan som jag vill gifta mig med. Eller åtminstone ha sex med. Ja. Jävla fascister. Va? Jag var nere på polisstation och försökte få lite hjälp. Men det gick ju inte. De hade inte tid. Inte tid. Så låter det nu. Men försöker du dricka några folköl nere i Tessinparken i lugn och ro, då har de tid. Då kan du ge dig fan på att de skickar nationella insatsstyrkan. Ta det lugnt. Vad är problemet? Jag försökte höra om de kunde efterlysa en person bara. Ja, vadå? Vem då? Så här, jag var på en kryssning i helgen med Amorella till Åbo. Och så träffade jag den här tjejen Marie. Gud, vad romantiskt. Lägg av, Anton. Ja, i alla fall så jag är dum i huvudet, va. Jag glömde ta hennes telefonnummer och nu har jag inte kunnat tänka på någonting annat. Vadå, efternamn då? Nix. Det enda jag minns är att hon var skitsnygg. Ja. Tror jag. Blond. Mm. Eller möjligtvis mörkhårig. Ja. Ja, men vänta. Så att även om polisen hade velat hjälpa till... Då, ja, jag vet. Det ser mörkt ut. Men vadå? Det fixas ju. Alltså, det ska vara lite svårt också. Love hurts. Vad är det med dig nu då? Men vadå love hurts? Det betyder liksom... Ja, jag vet vad det betyder. Men förlåt då. Det är bara det att jag liksom är på extremt gott humör. En annan har nämligen blivit utvald. Utvald? Mm. Alltså, jag visste det på en gång när de ringde liksom. Jag sa ja direkt. Det kändes bara så rätt. Alltså, här ja. Verkligen, det här är min stora chans. Alltså, de kommer hit imorgon. Jag har sagt upp mig på jobbet. Du har sagt upp dig på jobbet? Vilka är det som kommer hit imorgon? SIFO. Jag ska vara med i en SIFO-undersökning. Har du sagt upp dig på jobbet för att du ska bli SIFO-undersökt? Ja.
Ja, men vad roligt för dig, Anton. Roligt? Alltså, det är ju superstort. Har jag liksom vilken konkurrens det måste vara med en sån här grej, va? Och av alla i hela landet så väljer de mig! Ja, vad roligt. Alltså, folk ur din generation, Fredrik, ni hajar inte sånt här. Vadå? Alltså, ja, men hörru, lyssna. Det här kommer ju leda till andra grejer. Alltså, det här med SIFO, det är ju liksom... Jag kommer ju att breaka nu. Som han Robinson-polisen. Eller... vad håller du på med förresten? Nej, det här, det är bara lite lunch. Aha. Ja. Men en annan grej då. Så hörde jag så här, om en kille som var med om en sån här undersökning. Ja, då kom det hem en supersnygg brud till honom. Så här, och så liksom så pratade de skitlänge och intensivt. Och hon ställde massa frågor. Och sen, helt privat menar jag, sen hade de värsta sexet, har jag. Ja, det var roligt, Anton, men ni använde väl kondom? Men hallå, du lyssnar ju inte. Vad är det med dig, Fredrik? Han är bara lite nervös. Ha? Anton, SIFO-stjärnan, wow! Halvvägs till Hollywood. Hallå, du är bara avundsjuk, eller hur? Men, ja, men fatta, jag kommer liksom inte låta dig syka mig, eller hur? Du, jag håller på att ladda upp. Hur laddar man upp inför en SIFO-undersökning? Ja, men vadå? De vill väl veta vad man tycker, eller hur? Ja. Så jag håller liksom på att bestämma mig nu. Jag tar ställning. Ja. Så här, ja. Jag tycker till exempel då att Pepsi igår en Coca-Cola, kanske. Eller, ja. Och så här, om man måste ligga med någon i regeringen, då väljer jag hon Ulrika Messing. Mm? Ligga med ministrar, är det verkligen sånt som SIFO vill veta? Ja, nej, men hörru, jag säger att du kan inte syka med. Du, jag tror jag har en grej som kan syka dig lite grann i alla fall. Mm. Bödvar kommer hit. När som helst faktiskt. Bödvar? Mm. Vänta, vadå? Hit som är hit till lägenheten? Mm. Ja, men lägg av, det kommer ju bli värsta blodbadet ju. Vi måste ju stoppa det, Fredrik kommer ju döda honom. Tycker du det där ser ut som en kille med mod i blicken? Flowers come. Young girls pick them. Nej, men hörru, Fredrik, kom igen. Är det sant? Släpper du in Bödvar hit? Herregud, jag är väl en vuxen människa? Ja, jag reder mig själv. Tack så mycket. Det finns väl ingenting som säger att inte Bödvar och jag ska kunna umgås som civiliserade människor bara för att... Och jag kan nog själv stå upp för min heder. Herregud, jag är väl inte helt ryggradslös?